Vi vinner med 16-2 nu, alltså det skulle verkligen göra min dag. Global, där. Global, jag väntar på dig i 1,5 år ungefär. Det är inte så länge, men typ 1 år, typ 3 månader har jag väntat på den globala eliten. Och just nu, om ungefär 2 minuter så kommer det ske. Går det bra eller? Här. Jag måste ju få plant. Jag måste få plant. Jag måste få point. Kom igen då. Ja, men vad fan vad nice. Men ja. Alltså fan vad rätt. Ja. Det tog 1,5 år. Men ja. Alltså fan vad rätt. Jag är global elite boys. Jag är global elite. Fucking carry alltså. Ja men yes. Ja men vad fan vad rätt det känns boys. Få det på stream och hela badrullarna alltså. Nej, jag är så jävla klar nu. Jag är så jävla klar. Åh herre min skapare. Alltså streamen, tack som fan, jag ska göra allihopa alltså. Make the ground shake.